titta vad det är härligt nu på våren. Åh. Du, nu är det vi ska skilja tackorna från lammen. Är det i alla fall efter att de har lammat? Det är jag rätt säker på. Du är så duktig, Gustav. Du kan allt om fåren. Nej, nej. Det vet jag inte med tacken då. Du, Gustav, nu när vi har varit så mycket på TV så pratar ju alla om oss. Folk pratar så mycket. Ja. Men nu har vi fått en stor och viktig uppgift att lösa. Vadå? Jo, vi ska göra om hela bokstaveringsalfabetet i Sverige. Nej, men vad kul! Ja. Vad jättekul! Vad kul att vi ska göra det! Ja. Vad är det? Ja. Du känner väl till Adam, Bertil, Cesar, David, ja, Adam känner jag ju till, men de andra har du aldrig berättat om. Nej, men det är det här som är bokstaveringsalfabetet. Jaha! Ja. Men nu är det nya tider och allt ska vara med genusperspektiv. Ja, men vad kul! Ja. Vad är det? Ja, men ta till exempel i Borås. Där kan vem som helst bli Lucia från och med i år. Ja, alltså man behöver inte vara kvinna. Nej, det räcker med att man kan sjunga. Nej, men då skulle ju till och med jag kunna bli Lucia. Nej, Gustav. Du är inte från Borås. Nej, just det. Ja, det var nära ögat. Men du, Gustav. En fördel med en manlig Lucia, det är ju att han alltid har staken med sig. Ja, men som sagt. Det nya bokstaveringsalfabetet. Ja, men ja, just det. Ja, men då tänker jag så här. G som i gödselstack, D som i dynghög och K som i koskit. Nej, men varför räknar du bara upp såna skitsaker? Nej, men du sa ju att det skulle vara anusneutralt. Goa Gustav genusneutralt. Jaha, ja, det var nog det jag menar faktiskt. Ja. Nej, men du, Marci, ja. Det går ju inte. Vadå? Nej, men vi heter ju Mandelmann. Det är inte könsneutralt. Nej, men det har du rätt i. Det måste vi ändra på. Nej, men du, då tycker jag att vi ska heta Mandelmassa. Gustav och Marie Mandelmassa. Ja, jag älskar din mandelmassa, Marci. Jag vet. Nej, men Marci, nu fick jag en ny idé. Åh, nej. Vi skulle faktiskt kunna tänka oss att utveckla vårt kosläpp. Nej, men det har vi ju redan 1 maj varje år. Ja, men varför ska man bara ha det en gång om året? Det tjänar man ju inga pengar på. Nej, men ett kosläpp bygger ju på att korna för första gången kommer ut på det härliga gröngräset. Ja, det vet alla. Nej, inte stockholmarna. Marci, ja. Vi skulle kunna ha det måndag till fredag året runt. Nej, men Gustav, vi kan inte släppa ut korna i februari. Men Marci, du måste tänka lite utanför höbalen. Då får vi väl släppa ut ankorna eller något annat kul djur. Fåren. Nej, men vem vill gå på ett fårsläpp? Ja, det är nog många. Jag har hört att där borta på golfbanan, där skriker de efter får hela tiden. Marci, nu blev jag lite inspirerad här. Nej, men... jag tror jag har en sång på gång. En sång? En sång. Nej, men... en sång. Vi behöver hjälp. Hjälp, hjälp. Titta, Egon. Kan inte du komma in och hjälpa här? Kan inte du komma in här? Kom in här, Egon. Pelle, du kan komma in här också, så kan du stå där. Lotta, du kan komma in här också. Lotta kan komma in. Och Aron också. Aron kan komma in här. Det här är bra. Det här är bra. Det här är lite som en uppföljning på Bröderna Djup. Titta nu, Marci. Titta nu, ska du få se. 1, 2, 3, 4. Och 2, 3, 4. Se på mig, jag är tuppen här på gården. Och min höna, du ger de goda råden. Tillsammans skapar vi tittarrekorden. Jag
Vi odlar vår mat varje dag. Och djuren de har det så bra. Och till och med gurkan är glad. Det gäller att vara unik. Som bonde man blir inte rik. Bäh, bäh. Och du får mig att bli djurisk och het. När du låter som en halt gammal get. Nu blir det slakt!